dagens agenda. Miljö. Fast ska du lira gudar ikväll eller Torbjörn? Ja, fast det är utsålt sen länge du. Guns N' Roses. Vadå miljömål? Vi har väl inga miljömål. Man kan inte ha en konferensanläggning utan wifi. Nej, nej det kan nej. Nej, det kommer. Nej, men det har vi inte. Utan vi har wifi. Det är bara det att vi kan svara lite grann. Men Ingla, vi löser det. Roger, stopp. Gå och fixa internet. Igen? Ja. Men driver du? Spring nu, snälla. Ja. Green car. Det var det, kommer vi få jättebra. Mm.